allihopa. Vänta. Jag skulle börja byta karaktär. Jag står här som en tredjedel utav en sjuksköterskegrupp. Jag heter My Pålsson, och jag är arrangör för Tumla Hems Piratlive. Vi har hållit på sedan 2015, spelar vår och höst i Hällefors. Det här är en livekampanj för de äldre, alltså 18 plus. Vi har alkohol tillåten i rimlig mängd och vi har blankvapen. Vi spelar i ett pirattillhåll som heter Ryrom. I en fiktiv värld som är 1600-1700-tals inspirerad. Jag kommer finnas tillgänglig under prolog. Och vi har även en liten treat till alla er som är prologdeltagare. Anmäl er till livet under helgen så får ni 200 kronors rabatt. Ni kan prata med mig om hur ni gör detta.